Jag kommer köra lite dubbelt, så jag kommer dels ha en presentation och så kommer jag sen börja använda lite dator. Vi lägger dem så. Jag kommer också köra på i ganska raskt tempo, för vi har bettat lite internt om huruvida jag kommer hinna med allting i tid. Ja, så jag kommer knyta an lite till vad Magnus och Mattias pratade om tidigare. Och jag kommer även försöka bli lite konkret i slutet i det här datoranvändandet som ni kommer få se. I min roll som jobbar med produkt så pratar jag dagligen med marknadsförare, framförallt B2B-marknadsförare. Och alla idag, och alla de som jag pratar med, de har ju ganska stora utmaningar idag med att knyta marknadsaktiviteter till liksom faktiska affärer och affärsnytta. Lite som Mattias och Magnus pratade om. Och Gartner kom med en rapport för flera år sedan om hur en upplevd liksom köpresa och en säljprocess skiljer sig åt. Och sammanfattningsvis, det är säkert många som har läst den eller kanske sett den i alla fall. Sammanfattningsvis så pratar de och konkluderar att längden på den här köpprocessen och säljprocessen skiljer sig enormt åt. Så den är en riktig köpprocess kontra vad säljarna tror, den är faktiskt dubbelt så lång. Och mängden personer man är med och påverka beslut är faktiskt mer än 3 gånger så många än vad man tror som säljande företag. Vilket naturligtvis blir väldigt problematiskt. Och slutsatsen eller slutklämmen i den rapporten, det är att företag idag behöver nå ut mycket, mycket tidigare. Och man behöver nå ut till många, många fler, mycket oftare. Och man behöver vara väldigt personlig och specifik i sin kommunikation. Och trots att väldigt många vet om de här utmaningarna, och det gäller faktiskt både sälj och marknad, så kvarstår de idag. Och som Magnus och Mattias pratade om, att det har hänt väldigt mycket under ganska kort tid. Och det är väldigt svårt att veta vad man ska göra åt det. Och varför är det så? Vad mäts marknad på idag som främsta KPI? Är det någon som vågar chansa? Leads. Ja, helt rätt. Hela 79% av marknadsförare säger att leads är det främsta KPI som de mäts på. Och detta trots att vi faktiskt vet att leads inte är affärer. Forrester, de kom med en rapport för några år sedan som visade att 1% av alla leads omvandlas till affärer. Och varför fortsätter vi då och gör det här när vi vet att resultatet inte motsvarar de förväntningarna vi har? Om jag frågar så här, vad gör ni för aktiviteter idag, de som är marknadsförare då? Eller liksom, vilka kanaler använder ni er av för att skapa någon slags affärsnytta? Är det någon som vågar? Det är helt okej. Det är helt okej. Jag skulle säga att i princip alla, jag ska inte garantera någonting, men jag skulle gissa på 100%, använder sig av LinkedIn. Och LinkedIn idag, det är ju ett verktyg eller en plattform som är personabaserad. Det är en kanal och en plattform där man helt är beroende av användarens beteende och att användaren faktiskt konsumerar den plattformen. Och vad händer när du sätter liksom hela ditt resultat i ett beroende hos användaren och att den konsumerar en viss typ av plattform? Nu ska vi bläddra i papperna här. Det gör att fokuset fortfarande hamnar på leads och inte på faktiska affärer. För det är knuten till en viss användare och inte till en affär som görs av ett företag. Finns det alternativ för marknadsförare idag?
Eller finns det inga bättre alternativ? De marknadsförare som jag pratar med, de vill ju väldigt ofta närma sig det som Mattias och Magnus pratade om, att vara närmare affären. Jag tycker väl att man har sett att marknaden har pushats lite närmare sälj de senaste åren, absolut. Men när fortfarande det främsta KPI vi mäter är leads, så hamnar vi lite snett. Enligt en rapport från VPromote så hävdar om det är 85% av alla marknadsförare att de kämpar idag med att bevisa vilken affärsnytta som deras marknadsaktiviteter har. Och som marknadsförare så opererar du väldigt ofta med en ganska snäv budget. Är det någon som skulle vilja ha en lite högre budget som marknadsförare idag? Typ alla. Och man tvingas prioritera väldigt hårt vilka aktiviteter man gör. Och vad kan man då göra som marknadsförare om man vill bidra till mer liksom affärer och påverka faktiska affärer, men man har en extremt snäv budget? Hur kan man skapa en Coca-Cola-effekt för sitt företag utan att ha den här Coca-Cola-budgeten? Det jag ska visa, det är hur man faktiskt kan uppnå det här då. Men i väldigt liten skala. Och hur du som företag kan bli synlig mot alla de beslutsfattarna som sitter hos era drömkunder. Nu råkar det vara så att det här är också då, plattformen som jag representerar, så InSync. Det är bara en slump. Men då tänker jag att vi ska switcha till den här så får vi se om det funkar. Perfekt! Superbra. Så då kommer jag signa upp mig på den här plattformen. Och nu är jag superinspirerad för att förra veckan så hade vi 2 feedbackdagar som var jättehäftiga. Så jag kommer skapa ett bolag här nu som handlar om att jag vill konsulta inom feedback. Och då så lägger jag in min hemsida och så skriver jag in mitt namn. Vi upptäckte en jätterolig grej för alla marknadsförare som vet hur roligt det är med HubSpot och sådär. Att när jag gjorde det här så förstörde jag vårt HubSpot. Att jag ersatte alla våra alla våra anställda till mitt nya testbolag. Vilket var lite roligt. Men det får vi fixa imorgon kanske. Så. Nu ser ni min brorsas namn och födelsedatum. Det är det där lösenordet som jag använder när jag behöver testa någonting. Perfekt. Och det jag pratar om, det är ju hur man ska liksom kunna skapa en effekt och bli synlig mot de här beslutsfattarna. Och då så kommer jag klicka mig in på annonsering och advertising. Och det vi har som ursprungspunkt, det är då att man väljer en av sina drömkunder eller ett av sina drömföretag som man vill jobba med. Är det någon som har ett så välkänt stort företag som man tänker på varje dag, varje natt? Ikea. Hyperrörigt Ikea. Då lägger vi till Ikea i Sverige. Vi kan ta i Danmark också. Sen så kommer jag på att nu måste jag ha något material som jag ska kunna visa för Ikea då. Och då kommer vi ihåg att vi också behöver vara lite personliga och relevanta. Så då kommer jag göra så här att jag kommer skapa en annons åt Ikea. Och då väljer jag Ikea Sverige för jag känner mig lite mer bekväm med att prata med Ikea i Sverige. Och jag kommer välja hur jag vill att min annons ska se ut. Och det jag nu får hjälp med när jag använder plattformen, det är att ta fram som ett utkast eller som en template på vad jag skulle kunna tänka i termer utav både budskap men också bildspråk. Det som händer i bakgrunden här är att vi skickar det här till ChatGPT och så hämtar vi information från både avsändarens hemsida som min egen men också på mottagarens hemsida och så anpassar vi då en copy och så genererar vi en bild med hjälp av ChatGPTs koppling till DALL-E.
Den här bilden tenderar att bli lite väl AI-aktig. Så att vi får väl se hur det ser ut när den är klar. Hur mycket jag vill ändra. Ja, och då ser jag att det blir lite så futuristisk rymdstad. Så den kommer jag vilja byta ganska snabbt, känner jag. Och då kommer jag välja en bild som jag tycker lirar superbra med mitt varumärke. Och det är en gul bild som ni såg. Så, och så kommer jag vilja byta text. För jag pratar ju nu om feedback, så jag kommer vilja då kommer jag ta med mig ett ordspråk, kan man väl säga, som vi fick lära oss förra veckan. Clear is kind, even for giants, kan vi säga. Eller even in furniture. Perfekt. Sparar vi det. Och så tycker jag att den här lilla rutan nu, den passar inte alls med min profil. Så jag vill ha den vit. Det byter vi lite snabbt. Och så tar jag bort den där fula rutan. Så. Och där är jag då klar med mitt budskap till IKEA. Som jag nu kommer kunna koppla ihop i min annonsering. Då. Så då går jag till den annonsen som jag har gjort. Och här så kommer jag koppla ihop det med IKEA Sverige som jag vill anpassa det här till. Så, och då kommer jag nu, vår rekommendation är oftast att man försöker matcha marknadsföringen med sälj. Så att så länge du tror att säljprocessen är igång, där ska du också vara aktiv och vara väldigt synlig mot de här beslutssatserna, mot det här företaget. Då. Och då vet jag att Erik hos oss, han kommer stänga den här affären sista februari. Och jag vill leda dem till vårt kundcase som handlar om furniture. Så. Och Erik, han gillar att vi visar oss mycket och är mycket synliga. Så jag kommer välja det som används mest. Och så väljer jag att jag vill försöka nå så många personer som möjligt hos IKEA. Och sen så kommer vi till budgetfrågan. Och här så vet jag att IKEA är ett relativt stort företag. Så jag kommer vilja ha ett ganska bra tryck mot IKEA. Så jag tycker vi siktar på ungefär 4 000 kronor per månad. Och då får man se hur mycket det blir då och totalt vad som kommer levereras. Och nu är vi klara. Nu har jag lovat min marknadschef att jag inte ska lansera den här. För att hon har inte fått klära min snygga annons. Men då tänker jag att jag kan cuea för att hoppa tillbaka till presentationen. Var skickar du ut annonsen någonstans? Frågor får du jättegärna ta sen, för jag har så tajt schema. Här borta står vi, ett helt gäng. Så det funkar jättebra att komma dit och ställa massa frågor. Och det som man kommer uppnå med det här, och det kan jag faktiskt garantera, det är att ni kommer bli mer synliga mot de företagen som ni väljer emot. Och ni kommer nå de beslutsfattarna som är med och påverkar era affärer. Sen så kan jag tyvärr inte garantera att det faktiskt blir en affär. För så oftast så är det ändå så att det står någon säljare där borta i hörnet som kommer vara den som stänger affären. Men de kan få en väldigt god hjälp på vägen. Tack, då var jag klar. Och tänkte lämna över till Klara.